Ja, idag välkomnar vi hit Jessica Martinsson, VD på Sprint Bioscience. Jessica, för de som inte känner till Sprint Bioscience sedan tidigare, skulle du kunna berätta lite vad ni gör för något? Vi är ett bolag som jobbar med läkemedelsprojekt mot cancer. Vi har en väldefinierad affärsmodell där vi jobbar med att starta och driva projekt som vi sedan utlicensierar till farmabolag. På det sättet så får vi både en ström av intäkter i tidig fas och vi får samtidigt möjligheten att få in stora pengar i form av royalties när vi får ett läkemedel på marknaden. På det här sättet har vi också ett fokus på den del av värdekedjan där vi kan lägga till mest värde i den prekliniska fasen. Och om vi då, hur går det för er om vi tittar på utvecklingen? Jo, det går bra, tack. Mm. Att jobba med tidig läkemedelsutveckling eller läkemedelsutveckling i stort är ju en tidskrävande process. Men vi har ändå på kort tid fått ihop en portfölj av värdefulla projekt. Just nu har vi två projekt som vi driver tillsammans med kunder, Petra Pharma och LG Chem. Och sen har vi två projekt som vi driver internt i egen regi. Du nämner ju här Petra Pharma också inledningsvis. Det är ju en av era samarbetspartner. Ni fick nyligen här idag faktiskt en uppdatering från dem kring utvecklingen av ett av era projekt. Mm. Kan du berätta lite kort om projektet och den här uppdateringen som ni fick av dem? Mm. Petra Pharma är ju ett bolag som grundades för ett antal år sedan av en cancerforskare, Lewis Cantley, en av de mer välrenommerade i världen. Och bolaget har också uppbackning av fyra stora läkemedelsbolag. Så sen avtalet slöts med oss så har det varit väldigt bra fart i projektet och de har god finansiering och kunnat fokusera på det här programmet. I somras så valde man en klinisk kandidat efter att tidigare har växlat om i programmet och valt en annan än den ursprungliga eftersom det fanns nya molekyler med bättre egenskaper. Men sedan i somras så har man fortsatt enligt den plan som lades och vi har nu fått besked om att projektet fortskrider precis som det var tänkt. Man har också planer då att inleda kliniska studier under det här året och det är naturligtvis en jättestor sak för vårt bolag att vi har lyckats hitta det här projektet och sälja det och också i vår partners händer kunna ta det in i klinik. Som du nämnde så slöt ni ett nytt licensavtal med LG Chem för ett NASH-projekt. Vad är nästa steg i utvecklingen där? Jag tänkte att jag kan börja och förklara vad NASH är eftersom det inte riktigt är en sjukdom som alla känner till. Det är en leversjukdom som karaktäriseras av att fett lagras in i levern som sen också följs av fibros och inflammation i levern. Och det här är en allvarlig sjukdom som det idag inte finns någon behandling för. Och det finns också ett stort intresse hos många farmabolag att jobba med det här. Det är en sjukdom som är kopplad till övervikt, typ 2-diabetes, metabolsyndromet. Och det vi jobbar med, och vi jobbar nu tillsammans med LG Chem i det här projektet där vi också då får betalt för nedlagt arbete för att driva det tillsammans med dem. Vi har också bara efter några månader när avtalet slöts fått vår första delbetalning när vi nådde uppsatta mål. Tidigare i år så kommunicerade också LG att de väljer att förlänga det här avtalet med oss. Och det visar ju då såklart att de uppskattar vårt arbete och det bidrag vi har i projektet. Men också att man fortsätter att investera i det här projektet och tror starkt på konceptet. Så nästa steg för oss i värdeskapandet i det här projektet är att visa att vi kan få det här att fungera i en djurmodell. Och om vi tittar på era övriga projekt som ni har. Har ni något annat projekt som ni har på gång som kan utlicensieras härnäst? Absolut. Ja. Internt så har vi ju två projekt som finns redo eller snart redo för försäljning. VPS-34 och vårt VADA-projekt. VPS-34-projektet har vi haft i vår portfölj under en tid. Det är nu ett program som vi driver med fokus mot immunonkologi. När vi startade projektet så hade vi då en bild av att det skulle vara en potentiell monoterapi i bröstcancer.
Men cancerutvecklingen pågår, forskningen pågår hela tiden. Så baserat på data i litteraturen men också baserat på vad vi själva såg och förstod så har vi sedan ungefär 2 år tillbaka börjat profilera det här mot immunonkologi. Där vi nu också har genererat och fortsätter att generera väldigt spännande och lovande data. Och där har vi också ambitionen att hitta en partner inom den närmaste tiden. Och vårt andra projekt, VADA-projektet, som inte är ett proteinnamn utan en hemlig kodbeteckning för det här projektet, är ett program inom något som kallas för DNA damage, som då betyder DNA-skador. Och alla våra celler utsätts ju för DNA-skador hela tiden och därför har vi reparationssystem för att kontrollera det. Men tumörceller utsätts för DNA-skador i en högre grad och blir därför mycket mer beroende av den här typen av mekanismer. Så därför är kan det vara en angreppsvinkel som blir unikt för tumören. Så det projektet har sin hemvist inom det området. Och där pågår ju arbetet med att få till ett paket som vi på ett tryggt och snyggt sätt kan presentera för kunder under det här året. Och förhoppningsvis också kunna leda till vår nästa licensaffär. Hur skulle du värdera era interna projekt? Hur skulle du värdera de interna projekten i jämförelsevis mot de som ni har utlicensierade? Det är kanske inte riktigt jag som ska lämna en värdering, men jag kan i lite generella termer försöka beskriva hur jag tänker eller hur man kan tänka. Och det faktum att vi har en extern kund som faktiskt har valt att ingå ett avtal kring det här gör ju att det faktiska värdet också blir väldigt synligt gentemot marknaden. Så för oss är det naturligtvis ett starkt kvitto på att det vi gör har både kommersiell och forskningsmässig relevans. Sen kommer vi fortsätta att bygga värde i våra projekt som ännu är inte är utlicenserade än. Men jag skulle säga att gentemot marknaden är ju våra licensierade projekt det stora värdet. Och det visar sig också att våra intäkter har vuxit. Vi hamnade på ett resultat där vi hade ungefär fördubblat våra intäkter förra året mot året innan. Jag tror också att den här typen av projekt är generellt svårt att värdera för marknaden. Men allt mer licensavtal sluts i tidig fas. Så jag hoppas att marknaden också kommer kunna bli bättre att förstå värdet i den här typen av avtal. Förutom då att man kunde läsa i er senaste bokslutskommuniké att ni fördubblade era intäkter, så står det ju även att ni kommer ta in ytterligare kapital. När behöver ni det här kapitalet och hur mycket kapital är det rör sig om? Ja, att forska och ta fram läkemedel kommer alltid kosta ganska mycket pengar. Även om vi har hittat en modell där vi ser att vi kan minska de kostnaderna som aktieägarna behöver stoppa in. Exakt när vi behöver göra en ny kapitalanskaffningsrunda är ingenting jag kan gå ut med här och nu. Men vi kommer ju fortsätta ha en blandad väg av ström in av pengar där vi både har intäkter från kunder samt att vi också behöver gå till marknaden för att ta in kapitaltillskott. Och ambitionen såklart är ju att vi ska i framtiden kunna få in kundpengar för att finansiera vår egen forskning, även om vi inte riktigt är där idag. Och blickar vi framåt nu här det kommande året, vad är det som kommer att prägla det kommande året? Det kommer bli ett spännande år. Vi kommer fortsätta såklart att jobba med vår kund Algecam för att driva vårt NASH-program fram mot nästa milestone och både det värde och den intäkt som vi då kommer kunna få. Vi kommer jobba med att paketera och presentera vårt VADA-projekt för presumtiv kund. Vi kommer fortsätta jobba med vårt VPS34-program och jobba med att hitta en partner för det. Men det som kommer kännas som det mest spännande naturligtvis är ju möjligheten att Petra Pharma går in i klinik under det här året. Och vi kommer
från då ha en klinisk portfölj, vilket naturligtvis blir det största steget i både den vetenskapliga och kommersiella utvecklingen av vårt bolag. Spännande. Vi ser fram emot att följa er resa, Jessica, och tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket.